Tack så mycket, Herr talman! Tack, Ola Möller, för anförandet! Ja, Det riktades mycket kritik mot tidigare borgerliga regeringar. Jag kan ju konstatera att det är rätt många partier i den här kammaren som har ett historiskt ansvar för varför vi har hamnat i den situation vi befinner oss i idag med en hög invandring och en misslyckad integrationspolitik. Men det som Ola Möller inte sa var att det är Socialdemokraterna som längst av alla och krampaktigt hållit fast vid den orimliga linjen som Sverige hade under lång tid. Därför vet jag inte om jag ska skratta eller gråta när det är Ola Möller som påstår att det var Socialdemokraterna som genomförde ett paradigmskifte. Det var ju alltså Stefan Löfven som 2015 sa att mitt Europa bygger inga murar. Ingen kommun ska kunna smita undan sitt ansvar, sa han också apropå det stora mottagandet i Trelleborg. Så låt oss konstatera att Socialdemokraterna tillsammans med Miljöpartiet har hållit i under väldigt lång tid en migrationspolitik som inte har fungerat. Det var så många förvanskningar i Ola Möllers inlägg så att jag vet inte riktigt vad jag ska kommentera först. Men jag kan ju konstatera att jag tycker att det är rimligt att man ska utreda om man ska kunna utvisas, till exempel om man har samröre med kriminella klaner och gäng. Jag tycker att det är orimligt att Sverige tog emot 45 procent av EUs samlade kvotflyktingar under 2021. Då är det rimligt att se över de nivåerna. Det är alltså vi som har drivit på förskärpningar kring arbetskraftsinvandring, medan Socialdemokraterna och Miljöpartiet har haft åtta år på sig. Men Min huvudsakliga fråga blir då efter Ola Möllers anförande Ska jag konstatera att Socialdemokraterna anser att det behövs inga förändringar i svensk migrationspolitik framåt. För så låter det ju på Ola Möller. Allt är redan gjort, allt är redan bra. Det enda som återstår är några marginella justeringar i arbetskraftsinvandringen. Så har det inte låtit på Magdalena Andersson när hon har kommenterat till exempel förslagen i tidavtalet. Så Är det Socialdemokraternas uppfattning att det inte behövs några ytterligare justeringar i den svenska migrationspolitiken? Tack. tack Socialdemokraterna. Ja, Herr talman, tack för ordet. Bosättningslagen har väl ändå Jessica Rosenkrantz hört talas om, den där lagen som Socialdemokraterna införde mot stackars moderatkommuner som Lidingö, Täby och Danderyd, som vägrade ta sin andel av Sveriges mottagande. Precis som I motsats till Sverige tog för stor andel av Europas mottagande. Så var ju Danderyd var liksom motsatsen. Det var ju motsvarigheten till Ungern i Sverige. Och Då införde vi bosättningslagen. Så att när det gällde fördela flyktingar i landet så har ju Socialdemokraterna tagit den lagen. Likaså var det ju Löfven som la om. om migrationspolitiken. Han gjorde ju paradigmskiftet. Det är ju Löfvens lagstiftning som har pressat ner, som har pressat ner siffrorna. Ska vi citera gamla partiledare så har vi ju Öppna våra hjärtan från Reinfeldt, som också sas i en annan, annan tid och kontext. Men om vi fokuserar framåt justeringar. Jo, absolut behövs det justeringar. Det behövs det alltid. Men om vi pratar nivåerna så tycker jag att de är ribbliga när vi tar vår andel av Europa. Det tycker Socialdemokraterna och min partiledare också. Däremot så behöver vi förstärka återvändandet. Vi behöver bli bättre i det. Å andra sidan så skickar vi ju tillbaka både numerärt och andelsmässigt fler än vad till exempel Danmark gör, som ofta lyfts fram som ett exempel av högern. När det gäller arbetsmarknadsfrågan så så är det så att Moderaterna har stoppat arbetsmarknadsprövningen. Hade Moderaterna gått med på det och sagt långt tidigare att ja, men nu kör vi på det, så hade vi ju infört det. Men det var ju inte förrän i våras, när vi såg att det fanns möjligheter att göra någonting, som vi kunde tillsätta utredningen. För att tillsätta utredningar som inte ska genomföras det är ju någonting som ingen ansvarsfull regering gör. Men tid och avtalet visar ju att den här regeringen har en något slappare hållning till att tillsätta utredningar och använda skattemedel på utredda saker som man ändå inte är intresserad eller tror det är möjligt att genomföra. Tack för ordet. Tack, Jessica för Tack, Herr talman! tack Ola Müller. Ja, jag fick väl inte riktigt svar på mina frågor. Jag tyckte vi kunde, alla kunde väl ta till sig av det förra replikskiftet, så jag behöver inte återupprepa allting. Men det är uppenbart att det är omvärldsfaktorer snarare än den socialdemokratiska omprövningen som har medfört att vi har minskat tryck mot Sverige idag. Ehm. Jag noterar att man öppnar för vissa justeringar. Då borde man ju snarare välkomna det som faktiskt står i tidavtalet som ju handlar om att Sverige själv måste ta ansvar för att vi ska ha en reglerad invandring att vi ska ta ansvar för att vi inte fortsätter bygga upp den integrationskris som Socialdemokraterna har låtit fortgå under åtta år. Om man då pratar om arbetskraftsinvandring, vilket verkar vara då det enda som Socialdemokraterna egentligen tycker att vi borde titta på framåt, så kan jag konstatera att Moderaterna redan för ett och ett halvt år sedan krävde skärpningar vad gäller arbetskraftsinvandringen. Att Vi, skärpte, att vi krävde ett högt lönegolv, till exempel ett höjt lönegolv. Fem i tolv, eller över tolv, så fick vi till slut en proposition på den här riksdagsbord som möjliggör för regeringen att sätta ett höjt lönekrav, vilket också regeringen kommer att göra. Jag tycker också att det är fullt rimligt att man kan diskutera vissa undantag. Till exempel är det några kategorier som överhuvudtaget inte ska komma i fråga för arbetskraftsinvandring, där vi vet att det är ett omfattande fusk, till exempel personliga assistenter. Kan det också vara rimligt åt andra hållet, att några näringar ska undantas för att det helt enkelt skulle få en, en, en alltför långtgående effekt på de näringarna om man satte lönegolvet där? Så Vad är Ola Möllers svar? Varför har regeringen inte gjort någonting under åtta år om det i så fall brådskade så himla mycket? Och Är det verkligen rimligt, apropå Ola Möllers? Eh, inlägg där, att det bara är fack och myndigheter som ska få avgöra vilka yrken vi ska ha arbetskraftsinvandring till. Nej, det tycker inte Moderaterna. Vi vill ha en ordning där också svenska företag får vara med och avgöra när man behöver den här kompetensen. Men vi ska ha höga lönekrav, vi ska ha krav på goda villkor. Tack. Tack, Ola Möller, slutreplik. Det är ju intressant. Inom migrationspolitiken så är det omvärlden som har löst allting, när det gäller energipolitiken då är det bara sossarnas fel. Alltihopa. Så Alltihopa. Det, det tas lite vad det nu beror på och passar från Moderaterna och högerns sida kring vems fel det är, men det slutar alltid med att det är sossarnas fel. Intressant med lönegolv kontra arbetsmarknadsprövning. Alltså arbetsmarknadsprövningen tycker jag är det som gäller. Det är ju det som vi har velat ha, och det är det vi vill ha. Lönegolvet var ju för att det var det som var möjligt att komma fram till för att Moderaterna också plötsligt tyckte att ja, men det kan vi väl köra. Det är ju ett sätt för er att slippa arbetsmarknadsprövningen, och det har ni ju fått med Sverigedemokraterna på. att slippa arbetsmarknadsprövningen. Så att Moderaterna är väl tämligen nöjda just nu borde väl bara tillämpa makten de har fått genom förordningen och höja det där lönegolvet snarast möjligt, utan en massa undantag. Men, men Jag tycker det är rimligt att facken och, och myndigheterna har väldigt stort inflytande, men jag tycker parterna, givetvis båda parterna på arbetsmarknaden ska ha något att säga till om. Så att I den delen är vi överens, och det sa vi också i debatten när vi diskuterade den här frågan i kammaren. Sist är det ju det här med kvotflyktingarna. Moderaterna och Sverigedemokraterna tycker att vi ska plocka ut, cherrypicka, fler av Och När jag sitter med våldtäktsoffer som har blivit sålda som sex slavar av dash till muslimska shejker eh, nere i Mellanöstern och de flickorna har lyckats fly, för till ett läger och sen fått komma till Sverige och få stöttning, spelar det ju ingen roll om de integreras för mig. För mig handlar det om att de flickorna faktiskt behöver hjälp i den utsträckningen att Sverige ska kunna ge dem det. Och Att du ursäktar, att ledamoten Rosenkrans tänker titta dem i ögonen och säga Du ska inte vara här, det köper inte jag.